32 eller 5120, vilken är sannolikheten att vinnas i lotteriet? Okej, okay. A. Ska jag titta på A. Lotterna är numrerade från 101 till 1000. Vinst går på de lotter där alla siffror är lika. Så om vi kan titta på möjliga gynnsamma fall då, så har vi 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3. Ni förstår kanske hur många blir det, men jag skriver ändå. 6, 7, 7, 7, 8, 8, 8, 9, 9, nej, 9, 9. Så om vi räknar allt upp där, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stycken. Så sannolikheten att den vinst är 9 av, hur många är de? Det är 900. Varför det? Därför att från 101 ju. Då blir det 1 av 100 eller 1%. Tar vi B. Lotterna är numrerade från 1 till 100. Vinst utgår på de lotter som har minst en 2 i lottnumret. Om ni vill så listar vi. Så vi har 2, 12, 22, nej, 20, 21, 22, 23, 24, 23, nej, 25, 26, 27, 28, 29, sen är det 32, 42, 52, 62, 72, 72, 82, 92, minst 2. Det går att ha 2. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, va? 1, 2, 3. Och det var 19. Men ni får räkna om ni vill. Så det var 19 stycken. P att det vinst. Alltså sannolikheten att det vinst. Är 19 av 100 eller 19%.